Mina damer och herrar, ladies and gentlemen, KKAN tippar Allettans Södra på plats nummer 1. Vita hästen. Varför tippas då Vita hästen etta i Allettan? Sune Bergmans gossar, ja, de kör samma upplägg som i fjol, det vill säga köra över motståndet efter noter. Vita hästen, ja, de vann division 1A. De gjorde där 142 mål, släppte in 50. Vann 23 av 27 matcher och dessutom 3 oavgjorda. Visst, Vita hästen, de har ett himla bra lag på pappret, det kan ingen säga någonting om. Och om man tittar i plus-minus-ligan över division 1A, så på de 13 första platserna så innehar Vita hästen 12 av dessa. Imponerande minst sagt. Vilka lirare ska man då se upp med i Vita hästen? Ja, Mike Beck, det är en riktigt, riktigt duktig back. Han är väldigt bra offensivt och han öser in poäng. Sedan finns Marcus Eriksson förstås. Där är jag en kille som verkligen kan spela hockey, liksom Jesper Samuelsson, Henrik Höglund. Där har vi en annan riktigt god bit. Mikael Alba gillar jag också, backen. Men det finns fler duktiga spelare i Vita hästen. Nu tror jag Vita hästen kommer göra precis som i fjol. Man öser på även i Allettan, full fart. Och jag tror faktiskt lite att de andra bättre lagen låter Vita hästen skena iväg. För nu är det här med det taktiska. Att vinna Allettan är inte så bra. Då står man över de två första playoff-omgångarna och hinner bli kall. Fler lag än Vita hästen har fallit på just detta. Men för min del så får gärna Vita hästen ånga på. Jag vill inte gå direkt med KK till sista playoffet. Tingsryd höll på att åka ut på det. Vita hästen blev kalla i fjol. Nu kommer förstås Vita hästen att vara ett topplag och de kommer också att åka på förluster. För när man möter Vita hästen, då gäller det att hålla tätt de första minuterna eller första perioden och sedan arbeta sig in i matchen. Vita hästen blir förstås ett roligt lag att beskåda och man har favoritskapet när nu Allettan inleds.